Var ligger Europa centrum? Del 2. Frågan om öarna. I videon Var ligger Europa centrum? Presenterade jag några orter som gör anspråk på titeln Europas geografiska mittpunkt. Däribland Landskrona i Sverige, staden Suhovola i Polen, byn Purnuskis i Litauen, staden Polotsk i Vitryssland och byn Molnuste på ön Ösel i västra Estland. Och den här videon orsakade en hel del kontroverser. För det första var det några åskådare som tyckte att Ryssland inte var europeiskt utan asiatiskt och borde således bort räknas när man räknar Europas geografiska mittpunkt. För det andra tyckte många tittare det var fel att räkna med de avlägsna öar som ligger i norra ishavet eller Atlanten. De tyckte att det var helt omöjligt att dela av Danmark, Sverige eller Norge skulle kunna ligga i den södra halvan av Europa. Till följd av detta tyckte de att Europas geografiska centrum måste ligga längre söderut och västerut än Polen, Litauen, Vitryssland, Sverige eller Estland. Kanske någonstans i Österrike, Tjeckien, Slovakien eller Tyskland. Eller Ukraina eller Ungern. Jag vill klargöra att jag talar om Europas geografiska centrum, som inte ska förväxlas med Europas demografiska mittpunkt eller befolkningstyngdpunkt. Trots omfattande efterforskningar har jag egentligen inte lyckats hitta någon information om var Europas befolkningstyngdpunkt ligger. Min forskning har dock visat att Tysklands befolkningstyngdpunkt förmodas vara staden Spangenberg i delstaten Hessen, på tyska Hessen, medan Tysklands geografiska mittpunkt tros vara byn Niederdorla i delstaten Thüringen, på tyska Thüringen. Den här regionen var en del av den tidigare tyska demokratiska republiken, även känd som Östtyskland. För närvarande ligger Europeiska unionens geografiska mittpunkt i närheten av byn Gartheim, strax utanför Würzburg i norra Bayern. När det gäller Ryssland så tar jag starkt avstånd från påståendet hela Ryssland är asiatiskt. I själva verket är det ett transkontinentalt land. Den europeiska delen av landet sträcker sig från Östersjön till Uralbergen, medan den asiatiska delen sträcker sig från Uralbergen till Stilla havet. Omkring 3/4 av landets yta ligger öster om Uralbergen. Men till gengäld bor omkring 3/4 av landets befolkning väster om Uralbergen. I den europeiska delen av Ryssland finns det visserligen några autonoma republiker så som Baskirien och Tatarstan, vars kultur är mer asiatisk än europeisk. Det var dock svenska vikingar som på 800-talet grundade Kiev, Ryssland och staden Novgorod, eller Holmgård, som den ursprungligen hette. Hur som helst har västra Ryssland alltid klassificerats som en del av Europa. Det innebär att Europa sträcker sig från Atlanten i väster till Uralbergen i öster. Och därav kommer påståendena av att Europas geografiska centrum möjligen kan ligga i Polen, Ukraina, Litauen, Vitryssland, Sverige eller Estland. Nu ska jag ta upp frågan om avlägsna öar. Det är verkligen svårt att tro att Europas geografiska centrum skulle kunna ligga så långt norrut som Skåne i södra Sverige och inte minst Estland. Jag skulle kunna instämma i påståendet att de avlägsta arktiska skärgårdarna Svalbard, Novaja Zemlja och Franz Josefsland inte borde tas med vid beräkningen av Europas geografiska centrum. Om de bestod av små öar och holmar utspridda över ett relativt litet område.
Men det gör de inte. Svalbards skärgård tillhör konungriket Norge och omfattar Europas femte och nionde största ö, Spetsbergen och Nordostlandet. På norska Spitsbergen och Norra Østlandet, med en yta på cirka 39 000 kvadratkilometer, är Spetsbergen betydligt större än hela Belgien. Nordostlandet har en yta på cirka 14 467 kvadratkilometer, vilket gör det lite större än Montenegro. Svalbards totala yta är mer än 64 000 kvadratkilometer, vilket är nästan lika stort som hela Lettland. Den östligaste punkten i skärgården är Krämerpunten på ön Kvitøya. På norska, Krämerpunten på Kvitøya. Och dess västligaste udde ligger på Finnskarlsvåland, en ö uppkallad efter Karl den första av England. På norska heter det Prinskarlsvåland. Krämerpunten ligger längre österut än den ryska hamnstaden Murmansk och Turkiets huvudstad Ankara, medan Prinskarlsvåland ligger längre västerut än Göteborg, Köpenhamn, München och Rom. Avståndet mellan Svalbards östligaste och västligaste punkt är cirka 480 kilometer. För jämförelses skull må påpekas att avståndet mellan Oslo och Köpenhamn är 484 kilometer, medan avståndet mellan London och Düsseldorf är 483 kilometer och avståndet mellan Stockholm och Ängelholm i Skåne är 461 kilometer. Den nordligaste udden på Svalbard och i konungriket Norge ligger på ön Rossøya. På norska, Rossøya, den ligger lite längre österut än Umeå. Svalbards sydligaste udde ligger på ön Sørkappøya. På norska, Sørkappøya, den ligger lite längre västerut än Kalmar. Avståndet mellan de här två punkterna är cirka 492 kilometer. För jämförelsens skull må påpekas att avståndet mellan Paris och Zürich är 488 kilometer. Den ryska arktiska ögruppen Novaya Zemlja, på ryska Novaya Zemlja, ligger längst nordost i Europa. I likhet med Nya Zeeland består den av två huvudöar, Sävenyön och Justnyön, på ryska Severi Ostrov, Jorni Ostrov. I direkt översättning, norra ön och södra ön. Med en yta på mer än 83 000 kvadratkilometer, den nästan lika stor som hela Österrike. Och mer än dubbelt så stor som Schweiz. Sävenyön är Europas fjärde största ö efter Storbritannien, Island och Irland. Medan Justnyön är Europas sjätte största ö. Novaya Zemlja sträcker sig omkring 813 kilometer från norr till söder. För jämförelsens skull må påpekas att avståndet mellan Stockholm och Warszawa är 811 kilometer. Kap Wliszyński på Sävenyön är den östligaste udden i Europa inklusive alla öar. På ryska heter den Mys Wliszyński. Med sin longitud 69 grader 5 minuter och 8 sekunder öst ligger den så långt österut som staten Gujarat i västra Indien och nästan så långt österut som Tashkent, huvudstaden i Uzbekistan, och Kabul, huvudstaden i Afghanistan. Därför är det många som förknippar Novaya Zemlja med Asien. Men eftersom ögruppen tillhör Arkhangelsk oblast i nordvästra Ryssland och ligger i samma tidszon som Moskva, befinner den sig tekniskt sett i Europa. Med andra ord sträcker sig Europa så långt österut som Centralasien samt västra Indien. Ja, Europa sträcker sig så långt österut som Centralasien och till och med Indien. Ögruppen Franz Josefs land tillhör också Arkhangelsk oblast. På ryska heter den Zemlja Franz Josefa.
Den ligger cirka 380 km nordväst om Sevenyön och täcker en yta på cirka 16 134 kvadratkilometer. Kap Fligely är Franz Josefs lands, Rysslands, Europas, Eurasiens och östra halvklotets nordligaste udde. Ögruppens östligaste udde är Kap Olny, som ligger på Grönbältsland. En ö uppkallad efter den världsberömda skotskfödde uppfinnaren Alexander Graham Bell. Ögruppens västligaste udde ligger på Alexandras land. En ö uppkallad efter prinsessan Alexandra of Wales. Avståndet mellan de här två punkterna är 365 km. För jämförelsens skull kan påpekas att avståndet mellan London och Paris är 344 km. Därför tycker jag att man kan räkna med de här ögrupperna vid beräkning av Europas geografiska mittpunkt. Men jag skulle helt säkert inte inkludera dem om jag ville beräkna Europas demografiska mittpunkt. I verkligheten kan Europa ha två geografiska mittpunkter. En mittpunkt i kontinentala Europa, borträknat alla öar, och en mittpunkt i hela Europa, medräknat alla öar. I mina framtida videor skulle jag vilja presentera några andra platser som ger anspråk på att vara Europas geografiska centrum, och eventuellt beräkna Eurasiens geografiska centrum. Tack så länge för att du tittade, och vi ses!